Hej, mitt namn är Tim Sparv och jag spelar i Finlands fotbollslandslag. Jag tycker att det är viktigt att vi hjälper andra. Andra som har det svårt, andra som kommer från krig. Vi får inte vara så inskränkta i vårt land att vi enbart tänker på oss själva. Vi ska inte vara själviska. Vi ska hjälpa dem som är i nöd. Vi ska ta emot invandrare. Vi ska hjälpa dem att bli finländare. Och att de ska trivas i vårt land. Att de ska integreras. Skola, samhälle, socialt. Vi ska ta hand om dem. Ge dem en hand när det behövs. Var inte själviska. Nu behöver vi toleranta människor. Vi behöver sådana som hjälper. Speciellt de som är i nöd och som har kommit genom krig. Hjälp om du kan.